Och det är öldags igen då på Kurrebergs YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Jag har någonting från Uppsala brygghus. Det är mina trakter, Uppsala. Och det här är deras stout som heter Arabian Nights Out. Nej, Arabian Nights. Och det är en kaffestout på 10,5%. Kostar bara 39,90 för en stout. De skriver här bak också. Arabian Nights är en Imperial Stout. Brygg med nyrostad kaffebönor tillsammans med Uppsala kafferosteri. Valdes bönorna som passar bäst till vårt stout. Bönorna tillsattes under kallagringen för att få ut ett kraftigt men delikat kaffearom. Som gifte sig perfekt med rostade toner som redan fanns i stouten. Nice. Bra pris. Tappdatum 4 november 2020. Batch nummer 2044. Vi kör igång. Uppsala brygghus. Kapsyl. Tar vi fram ett glas här, ska vi hälla upp den här trevliga. Ja, den ser jävligt mörk ut. Ser rätt fyllig ut också. Ganska trevligt ut. Se om skumkronan håller sig, om den försvinner bort. Nej, den verkar hålla sig. Ett finger, tjockt fint. Den är inte jättetjockt, det är lite halvt tunt skumkronan. Man ser att den håller på att försvinna sakta, sakta, sakta. Men drycken är väldigt, väldigt, väldigt mörk, mörk brun. Nästan på väg att bli svart, men den är inte riktigt svart. Den kunde ha varit mer svart. Jag föredrar dem där riktigt, riktigt så här. Det ska se ut som olja som man har borrat upp. Crude oil. Men annars den ser jävligt fin ut. Små bubblor. Lätt, lagom kolsyrad. Låter bra. Ja, vi tar och doftar. Såklart, den heter ju Arabian Nights. Arabisk kaffe, va? Kaffestout. Den doftar jävligt mycket kaffe. Oj, oj, oj. Ja, det här är som en nybryggt kaffe på morgonen. En del kan dofta ibland så här kaffesump. Men här doftar faktiskt bryggt kaffe. Och lite kaffesump. Lite choklad. Lite... typ så här choklad blandad med apelsin, så det blir så här julchoklad. Och så har vi så här mörkt saftigt bröd. Doftar väldigt trevligt. Lite tobak, lite fikon och dadlar. Vi gör så här, vi dyker in, doftar dunder, så vi kör. Skål. Inte så pjåkig. Den var riktigt trevlig. Bra kaffebäska. Den var fylligare än vad jag trodde. Den har väldigt trevlig, mjölkig, krämig, bra karaktär i munnen. Väldigt fyllig. Så att den är mer fyllig än vad den såg ut som. Mm. Den är tung, den är rund, den är len, den är god. Den är mild. Men sen har vi den där kaffebäskan. Finns någon viss humle där också. Men det är mycket kaffebäska. Och vi har choklad och kakao och nibsbäska. Så att kakaobäska och mycket, mycket, mycket kaffebäska. Den här var riktigt trevlig, måste jag säga. 10,5%. 10,5%. Man ser så här i fronten. Så här, det är så här arabisk kaffekokare. Som man har på spisen. 10,5%. De har muskovadosocker, socker, kaffe, humle och jäst. Hmm. Ja. Sockret balanserar upp det här också. Och så får man ju upp mer alkoholhalt.
Och så blir det lite mer kolsyrad. Men sockret, det här muskovadosockret, den är väldigt söt. Och den är bränd, den är karamelliserad. Man känner att den här har, alltså den här är som en... Det här är som en stark kaffe cappuccino med lite mjölk i. Den här är riktigt jävla bra måste jag säga. Den här kan nästan, om man ska jämföra med svenska bryggerier, Train Station Brewery, deras kaffe, premium, Lindvalls premium kaffe. Den kommer in på 8% typ ungefär. Den här, den går att jämföra med den här, men jag måste nog säga att den här är fan i mig godare alltså. Den här är godare. Vilket kaffe. Vilket kaffe. Jättebra stout. Lite söt som sagt. Väldigt fyllig nästan. Inte max, men den är väldigt fyllig. Mycket fylligare än vad jag trodde. Den har ganska bra eftersmak av det här kaffet. Det känns väldigt färskt. Det känns nybryggt, nykokt. Den är rostad, men inte för rostad. Den är inte så jättesyrlig heller. Den är mera mild. Mild, men väldigt besk. Den är rostad, men den har väldigt mycket beska av kaffet. Och det tycker jag är gott. Och den har kvar det här kaffet. Så har vi apelsin och vi har chokladen. Det är kavring. Det är saftigt, saftigt, mörkt bröd. Det här är riktigt trevligt att avsluta natten med. Så ja, jag skulle kunna rekommendera den här, för 39,90 kostar den här bara. Så att, jag trodde inte att Uppsala kunde brygga så här bra öl, men den här var faktiskt bra. Även fast vi har dåligt vatten här i Uppsala tycker jag, så har de gjort den här jävligt bra. Jättebra, jättebra. Sätta mitt betyg, vad blir det? Jag tror att jag når upp nästan till det alltså. Jag når upp till en 4,5 utav 5. Så det är 9 av 10. Det är alltså mycket väl godkänt det här. Det här är mycket väl godkänt. Så 4,5 utav 5 på Untappd. Det var allt för mig. Vi ses. Hej då.